man van att svinga sina långa bland på restaurang. Vid glasens klang ska flickan låta bjuda sig, så måste gossen skruda sig perfekt korrekt i aftondräkt. Men om ni till kråkemåla bara följer med, ja, då blir det något annat ska ni se. För varenda kväll i kråkemåla jassar dem till morgon därpå om det passar dem. Till saxofon, fioler och så handklaver, de jassar så logen går upp och ner. Och ni ska se att kråkemålet höserna, ja, det är jäntor som dansar som de ska. Tjo, hej! Inte kråkemål är bra. Så logen går upp och ner. Och ni ska se att kråkemålet höserna, ja, det är jäntor som dansar som de ska. Tjur!